Jag behöver hjälp att hålla i. Men gud vad äcklig den ser ut. Men gud! Mormor i fönstret. Där. Ja, titta åt fel håll. Nej, här är vi. Så, hej! Men gud, jag måste stänga av! Man får inte svänga vänster här. Jävlar. Oj, oj, oj. Oj. Oh, men herregud. Alltså, hur kunde det bli så här? Taxi. Jag ska ta en foto här och visa er. Goals. Alltså genom att bara kolla på dina videos. Jag hittar inte porrtidningarna. Damn! Men alltså, det är ju här uppe som härligheten är. Så den är ju väl täckt, så att säga. Och jag kunde inte höra ifall han sa "jag gillar dig faktiskt", eller om han sa "hej fuckface". Så jag bara sa "hej" och vinkade. För att jag har en så himla tydlig, eller så vad gör jag? Ja, men vad menar du? Jag ska hämta en kniv eller någonting. Alltså. Vilket stort paket. Det är mascara. Nej, jag skojar bara. Alltså, så tråkigt. Oh my god, nej. Jag tycker om Johannes väldigt mycket, för han är ung. Varför har inte jag några byxor? Finns det någonting som kan vara bra för mitt ansikte så tar jag det. Vad fan gjorde jag? Så tar jag det! Så här ser de ut och så, oh men gud vilken camel toe. Men så är det liksom två stycken stora. Fan, är det fortfarande? Mina byxor är så låga. Förstår du? Jag förstår. Vad gjorde du? Att jag skulle... Då tyckte jag att det var så jobbigt att gå till gynekologen. Alltså jag hade ångest i flera dagar. Men det gör inte ont. Och det är inte läskigt. Jag bara ville säga det. Att det är kul. Kul. Här är Fabian. Och jävlar vad han spanade in mig. Pjur. På mig asen, jag blev väldigt generad. Snippvärmaren blir så sjukt varm, alltså det bränns. Ajajaj. Aj, aj. Jeha. Han, men nu kom du. Gud, Anders! Gå inte. Ah! Det känns... Gud, det är ont av öronen. Ja, strip. Strip. Vi har något att berätta. Vi ska ha barn. Nej men gud! Mamma är här! Titta här Therese, vad bra den här är. Nu kör. Nej men gud, den börjar verka då? Bedövningen? Du känner ingenting. Nej, vi ska testa det. Okej, tack. Det här är pappas vagina lamp. Hallå. Hade jag inte blivit youtuber, då hade jag nog blivit komiker. Tror ni inte det? Nicole! Hallå! Hej! Och Fabian! Mamma, I love you. Ja, nu kör jag. Är det här sån här som man hänger upp människor i som man ska hänga? Grattis på födelsedagen. Jag är typ rädd. Jag är nervös också. Jag är rädd för konsekvensen. Jag känner mig lite bekymrad. Jaha. Ja. Jag måste säga, alla var så korta. Ja, verkligen. Evolutionen är ju fantastisk, Daniel. Vad är du väg? Tre, två, ett.
2. Får man smaka? Nej! Så, nej! Nej! Då har du dreglat? Nej. Vem vet jag då? Det har jag. Mitt guss! Jag är här! Jag är framme! På landet! Ja, hallå! Tack! Men vänta! Nej! Men gud, det är blod här. Nej, jag skojar bara. Jag tänker att vi börjar med hudvård. Och min första, alltså, jag tänker att vi börjar med hudvård. Och alltså, jag tänker att vi börjar med hudvård. Jag tänker att vi börjar med hudvård.